Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg. Ett. Ace of Fairway behåller ledningen för det två Bosse Rich. Vi har en lugn start från loppets favorit nummer 6, Cadillac Shadow, som återfinns som en sista häst. Bäst från 20 meter kil lägger upp nära 4 Hector Greenwood som finns som tredje. Det bakom 5 Jubel. Fältet avslutas av 6 Cadillac Shadow och nummer 7 TP Born in May. Hector Greenwood trycker till på nummer 1 Ace of Fairway för att överta ledningen. Galopperar nummer 1 Ace of Fairway till ledningen 4 Hector Greenwood. Har det 10 meter lucka ner till 2 Bosse Rich som då galopperar. Som andra finns istället då nummer diskvalificerad nummer 1 Ace of Fairway Perberg Thomsen. Som andra häst finns då nummer 5 Jubel. Diskvalificerad nummer 2 Bosse Rich André Eklund. Yes, Jeppe Jul bakom 6 Cadillac Shadow. Fältet avslutas av 7 TP Born in May. Utan första häst i andra spår och nummer 6 Cadillac Shadow. Samtidigt som vi kommer upp till första varvet på en 18,6. Det gäller första 500 meterna på en 20,7. Så det går undan mer och mer där framme med Martin Dehan i ledningen bakom Björn Lindbloms Hector Greenwood. Har i ryggen nu nummer 6 Cadillac Shadow som efter 3 starter inte vet hur det är att förlora. Fram som första häst i andra spår nummer 7 TP Born in May. Då har vi 700 meter kvar till mål. Han glider då ut Jeppe Hjul bakom 6 Cadillac Shadow och får grepp direkt. Han övertar på 2 steg. Den dansk födde 3-åringen efter Lindy Lane som nu har grepp om loppet med 500 meter kvar till mål. Som tvåa finns nummer 4 Hector Greenwood. Liten lucka ner till 7 TP Born in May. 400 meter kvar till mål. Vad är detta? Vi får se. 6 Cadillac Shadow har 10-talet meter ner till 4 Hector Greenwood. Och han kan göra vad han vill i sulken Jeppe Hjul som det ser ut som. Han kommer vinna detta loppet överlägset. 150 meter kvar till mål mot fjärde raka segern. I helt opressad stil här över mållinjen. Peter Jensen tränar. Jeppe Hjul kör. Cadillac Shadow. Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg. Ett. Ace of Fairway behåller ledningen för det två Bosse Rich. Vi har en lugn start från loppets favorit nummer 6 Cadillac Shadow som återfinns som en sista häst. Bäst från 20 meter kil lägger upp nära 4 Hector Greenwood som finns som tredje. Det bakom 5 Jubel. Fältet avslutas av 6 Cadillac Shadow och nummer 7 TP Born in May. Hector Greenwood trycker till på nummer 1 Ace of Fairway för att överta ledningen. Galopperar nummer 1 Ace of Fairway till ledningen 4 Hector Greenwood. Har det 10 meter lucka ner till 2 Bosse Rich som då galopperar. Som andra finns istället då nummer diskvalificerad nummer 1 Ace of Fairway Perberg Thomsen. Som andra häst finns då nummer 5 Jubel. Diskvalificerad nummer 2 Bosse Rich André Eklund. Yes, Jeppe Hjul bakom 6 Cadillac Shadow.
Fältet avslutas av 7. TP, Born in May. Utanför stäst i andra spår har nummer 6, Krelek Shadow. Samtidigt som vi kommer upp till första varvet på en 18,6. Det gäller första 500 meterna på en 20,7. Så det går undan mer och mer där framme med Martin Dehan i ledningen bakom Björn Lindbloms Hector Greenwood. Har i ryggen nu nummer 6, Krelek Shadow, som efter tre starter inte vet hur det är att förlora. Fram som första häst i andra spår nummer 7, TP Born in May. Då har vi 700 meter kvar till mål. Han glider då ut i Eppehjul bakom 6, Krelek Shadow, och får grepp direkt. Han övertar på två steg den dansk födde treåringen efter Lindy Lane, som nu har grepp om loppet med 500 meter kvar till mål. Som tvåa finns nummer 4, Hector Greenwood, liten lucka ner till 7, TP Born in May. 400 meter kvar till mål. Vad är detta? Vi får se. 6, Krelek Shadow, har 10-talet meter ner till 4, Hector Greenwood. Och han kan göra vad han vill i sulken Jeppehjul, som det ser ut som. Han kommer vinna detta loppet överlägset. 150 meter kvar till mål mot fjärrake. Grattis. Tusen tack. Jeppehjul säger efter ha vunnit med Krelek Shadow, alltså, som kan vara en av de bästa i årgången när vi har summerat det nästa år. Efter Lindy Lane är han på Ocarina FO, som efter en Dover Hall. Jag hade en 15,4 lite drygt sista varvet på ett fint sätt.